Feliz sei lontano. And I'm out here on my own. Yeah, I'm alright. Why are you even? Du är representant för vår. Kommer du kan springa? Vill, jag vet inte går. Wilhelm? Familj och det svenska folket. Om inte vi kan skydda dig från sådana situationer så får vi se till att situationen... Välkommen till palatset. August är familj. Jag lovat. Kan ni då få rätt umgänge? Gör som ettorna gör och som treorna säger så lär du dig snabbt. Fast då! Inte uppstår. Hillerska kommer hjälpa dig att komma in i rutin. Så låt oss alla se till att prinsen känner sig extra välkommen. Att jag ska ta hand om Ville. En gång en broder. Alltid en broder. Another late night, so obsessed with him. För att han är kunglig. It feels nice.